Nu ringer de från partiledningen. Det skiljer bara några tusen röster mellan blocken. Fuck. Vad ska jag göra? Men ska du inte ha en vurre då? Nej, jag behöver LSD. Okej. Jag har snackat med en på ungdomsförbundet som kände en som fixar grejer till Finlands statsminister. Vad snackar du om? Titta! LSD. Det här kommer lösa upp knutarna du har pratat om. Bara stoppa den i munnen. Nej. Jag brukar inte äta någonting utan att ha gått igenom det med min dietist. Okej, skitsamma. Jag är desperat. Jag behöver LSD. Så kul. L och SD. LSD. Jag vill ha LSD. Jag vill ha LSD. Den regering som jag vill se, Moderaterna, KD på LSD. LSD, LSD, MKD, LSD. Söka kärnkraftverk på en bussturné. Det som man känner för på LSD. LSD, LSD, MKD, LSD. Fast besluten om att lösa knuten. Vi är alla överens om era cash till snuten. Vill alla smälla Magdalena av på truten. Då brallarna av Morgan liva upp i sluten. Slut på snacket, ut med packet. Fucka facket, skit i tjacket. Det är LSD som ska in i jacket. Så Ulf kan se bortom uppförsbacken. Snacket är billigt och handling är dyra. Men det finns en lösning för oss alla fyra. Som får oss en maset och blir till en myra. Du kommer förstå om du droppar din syra. För skit i att vi inte är överens. Skit i Johans på plats. Och den var homens. Så får folk på det som för hela vår plan. Så skydda de rika i landet och staden med. Hårda tag mot brunna barn. Hårda tag mot brunna barn. Hårda tag mot brunna barn. Den regering som jag vill se, Moderaterna, KD på LSD. LSD, LSD, MKD, LSD. Söka kärnkraftverk på en bussturné. Det som man känner för på LSD. LSD, LSD, MKD, LSD. Som A, B, C, G, O, Ä, P, Q. Hallå. Löste du knuten?